Hej, det är vlogg igen. Jag är typ på väg till Partille idag och dansa. Jag är på perrongen nu, för jag väntar på tåget nämligen. Jag ska dansa och det är därför jag har mitt kort här idag faktiskt. Det är väldigt fint att vara ute idag faktiskt. Nu har Tindra, min kompis, Tindra kommit tillbaka igen från sin praktik, böjer idag. Så det är, ja, ändå får ni se hur det ser ut när den här dansar. Men jag kommer se mig imorgon också, för att jag kommer vlogga idag, imorgon, fredag och lördag och söndag också. Så kommer jag vlogga kanske lite på Japan också, jag vet inte, vi ser. Men jag är på parkeringsplatsen nu och jag ska dansa. Och snart ska jag till Vippen också av en sås. Så det får jag hänga med. Och glöm inte promenera. Glöm inte det. Så gå in på min kanal och Tindras kanal och promenera direkt. Och glöm inte det. Glöm inte promenera. Så glöm inte det. Kära tittare. Gå in här igen nu och gilla och dela och promenera. Glöm inte det. Och vi ses i nästa video, så bye!